Behöver ditt barn någonting för immunsystemet? Monkids C-vitamin och zink är bra för just det. Ta en till två apor en längre eller kortare period. Och vet ni, de funkar bra på oss föräldrar också. De är så goda! Har du som jag funderat på hur man ska få i sina barn viktiga vitaminer och näringsämnen när man knappt får i dem vettig mat? Jag kan villigt erkänna, jag har hamnat i makaroner och korvträsket mer än en gång. Kanske inte den mest näringsrika maten, men de äter i alla fall. Och för att vi ska få i våra barn de viktiga vitaminer de behöver har vi valt Monkids. Ett speciellt framtaget kosttillskott för barn mellan 3 och 12 år. Supergoda och lätta att tugga. Rena vitaminer smakar inte speciellt gott och kan vara ganska svårt att få i ditt barn. Därför innehåller Monkids en liten mängd socker. Vanligt socker, inte sötningsmedel. Med den lilla mängd så blir det lättare för dig att få i ditt barn de viktiga vitaminer som de behöver. Gör som oss. Ge vitaminerna till frukost och borsta tänderna efteråt. Alla Monkids vitaminer är noga kontrollerade och du kan lita på att det som står på burken är det som är i. Skulle ditt barn få i sig för många vitaminer någon dag så behöver du inte vara orolig. De blir lite dåliga i magen. Men det blir inte värre än så. Burkarna har barnsäkra lock så att inte de minsta barnen får i sig vitaminer på egen hand. När det gäller allergier så innehåller Monkids inga nötter, gluten, soja, mjölk eller laktos.